Här kommer Paulus Abraham. Slår till vänster. Målvakten går åt rätt håll. Men straffen är hårt och bra slagen. Och det är 1-0 till BP. Paulus Abraham. Stora kliv. Slår ut en till Nosa som tar bollen med sig i fart. Han har Safari med sig. Han har Farage snett inåt bakåt. Han har Abraham snett inåt bakåt. Och det är 2-0 till BP. Där Abraham. Letar tillbaka mot Farage som får med sig bollen. Och läckert slår han in 3-0 till BP. Lyfter Helgen vid lega sportbollen. Men Westberg vinner bollen. Ceesay. Testa skottlyckan. Och det är 4-0 för BP. Vinner boll. Ceesay. Tar bollen. Hittar Farage. Farage går på utsidan av sin försvarare. Vänder in. Med högerfoten. Lyfter in den läckert. Målvakten står relativt mitt i målet. Här kommer Abraham. Lyfter den över muren och den letar sig i mål.